5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start vänster 3, sten inne 40. Och höger 3 minus över krön 80. Och krön i höger 3 minus till vänster 2 över krön lucka. Höger 3 minus till vänster 2 över krön lucka 30 och höger 3 60. Höger 3 60 här nere. Och sen krön 80 och höger 4 plus 40. Krön 80, höger 4 plus 40 och höger 2 plus över krön 30. Höjer du? Höger 2 plus över krön 30 och vänster 4 40 och höger 4 plus 40. Höger 2 nyper något på krön i vägskäl. Bättre där? Ja. Till vänster 3 plus 40 och krön 80. Krön till vänster 3 lucka, krön till vänster 3 lucka 80. Och sen har vi vänster 4 plus över krön till höger 2 öppna till krön. Höger 2 har nu öppnat till krön till vänster 3 över krön och sen höger 4 minus över krön. Vänster 3 över krön och höger 4 minus över krön. Och vänster 3 plus 80. Höger 2 30. Höger 4 minus över krön 60. Och vänster 3 över krön 50. Vänster 3 över krön 50 och vänster 4 plus över 2 krön 60. Och sen vänster 5 minus över lyft 60. Och höger 3 minus öppna över krön sten inner 30. Och lyft till vänster 3 minus, lyft till vänster 3 minus 30. Höger 3 lång över krön ner 40. Och sen vänster 2 minus, lång över krön ner 40 och vänster 2 minus här nere nu 60. Och sen vänster 3 minus till höger 2 plus. Vänster 3 minus till höger 2 plus 50. Och sen krön i vänster 4 minus 40. Och sen H0 höger i vägskäl hinder inne. H0 höger nu hinder inne 100. Ja. Höger 5 över litet krön vid mötesskylt 100. Och vänster 4 plus 30 och höger 3 minus till vänster 6 över krön 50. Höger 3 minus vänster 6 och sen höger 4 minus över lyft 30 och vänster 3 över krön halvlång 80. Krön 30 sen, lyft 30, vänster 4 plus över lyft 40 och höger 4 över krön. Höger 4 över krön här nu 30 och krön i höger 3 plus 40, pass vänster 2 sten inne. Vänster 2 sten inne och sen krön 50. Höger 3 över krön nyper minus och sen krön 30 och krön i vänster 2 plus öppna över krön. Vänster 2 plus öppna över krön 60. Höger 2 plus sten inne smalt 100. Höger 2 plus sten inne smalt 100. Sen har vi höger 3 öppna över krön 50. Och krön i höger 3 över krön. Krön i höger 3 över krön till vänster 2 plus över krön 80. Vänster 2 plus här nu över krön 80. Och sen höger 2 öppna över krön. Höger 2 öppna över krön 60. Och sen vänster 4 minus över krön sen. Vänster 4 minus över krön 40 och höger 2 30. Krön i höger 2 30 och sen krön i höger 2 30 och vänster 2 plus. Höger 2 har nu 30. Vänster 2 plus 60. Och sen vänster 4 minus 30 och höger 1 i vägskäl. Hinder in och ytter trångt. Höger 1 har nu hinder in och ytter trångt 30. Höger 3 plus 30, krön i vänster 2 minus lucka 30. Vänster 3, 30 sen, vänster 3 har nu 30. Höger 4 minus öppna över krön till vänster 2 plus öppna över krön 80. Till vänster 2 plus öppna över krön 80. Och sen har vi höger 3 över krön nyper minus. Och sen krön 40, krön i höger 3 sen. Krön 40, krön i höger 3 till vänster 4. Höger 3 här nu till vänster 4, 50. Och sen krön i vänster 2 nyper minus över litet krön 40 och höger 3 minus över krön sen. 40 höger 3 minus över krön 30. Krön till höger 4 över krön. 40 och sen höger 4 minus. Och sen pass krön i vänster 2 minus lucka här nu. Höger 4 minus 50. Vänster 2 minus lucka 100 här nu. Här. Höger 4 minus 60 här uppe. Och sen krön i höger 3 minus och vänster 4 plus. Krön i höger 3 minus, vänster 4 plus sen och höger 4 minus över krön sten inne. Vänster 4 plus 80 sen. Höger 3 över krön 30 och sen vänster 4
4 30 och sen höger 2 plus över krön, öppna över krön. Höger 2 plus över krön, öppna över krön till vänster 3 plus 30. Öppna över krön, vänster 3 plus 30 och höger 4 minus till vänster 6 över krön 40. Krön i vänster 4, nyper 3 över krön, nyper 3 över krön 30 och höger 3 minus till vänster 2 minus, öppna. Vänster 2 minus här nu, öppna 40. Höger 2 till vänster 3 minus här nu. Pass, sen krön i höger 2 minus, sten in och ytter här 40. Vänster 2 plus över krön 50. Och sen höger 3 över krön till vänster 3 plus halvlång sten inne. Höger 3 över krön, vänster 3 plus halvlång sten inne 80. Och sen vänster 4 i höger 3 30. Vänster 4 sten inne 30 och sen höger 4 över krön 20. Förlåt, vänster 2 här. Höger 3 minus här 20. Där höger 2 halvlång smalt och sen vänster 2 minus över krön. Vänster 2 minus här nu över krön. Vänster 2 halvlång här nu 50 och sen höger 2 plus till krön. Höger 2 plus till krön i vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus 80, höger 3 plus 80 här borta nu. Och sen höger 2 minus i vägskäl, räcke inner. Höger 2 minus i vägskäl, räcke inner, öppna 40. Och sen har vi vänster 3 minus, öppna 80. Vänster 3 minus, öppna 80. Och sen har vi vänster 4 minus, öppna över krön 50. Vänster 4 minus, öppna över krön 50 och krön i höger 2 plus 50 sen. Krön i höger 2 plus här nu 50. Och sen höger 2 plus halvlång. Höger 2 plus halvlång här nere nu 30. Och vänster 4 halvlång nyper 2 plus räcke inne. Vänster 4 halvlång nyper 2 plus räcke inne 40. Och höger 3 minus 30. Höger 3 minus här uppe 30. Vänster 3 minus öppna halvlång över krön. Till höger 3 lång. Höger 3 lång här efter denna 30. Höger 3 lång här nu 30. Vänster 3 över krön lucka sen. Lång. Vänster 3 över krön lucka sen här nu. Vänster 3 över krön lucka här nu 80. Höger 4 halvlång nyper 3 över krön till pass. Vänster 2 nyper minus. Nyper 3 över krön till vänster 2 nyper minus här nere nu 60. Nyper minus här nu 60 och höger 2 minus över krön till vänster 4 minus över krön mål och höger 3 minus. Höger 2 minus, vänster 4 minus här mål och sen höger 3 minus och vänster 3 50.